ska vi gå igenom den första delen här i träningsprogrammet, vilket är aktivering av magmuskler och bäckenbotten. Tanken med den här övningen är som sagt att du ska lära dig att aktivera magmusklerna och bäckenbotten tillsammans, vilket är viktigt att klara av sen i vardagliga rörelser där man ändå måste röra sig och ändå kunna hantera det buktryck som uppstår här i bålen. Så vi kommer ta lite hjälp av en foam roller här, men du kan egentligen använda precis vad du har hemma, en kudde eller någonting annat som du kan sätta mellan knäna för att klämma ihop. För det vi kommer göra är att använda den här rullen och aktivera insida lår och på så sätt hjälpa till att föra över kraft från adduktorerna upp genom bäckenbotten och sen slutligen till magmusklerna. Så det här gör att man kan få en väldigt effektiv aktivering. I manualen så står det mer om hur du ska använda andningen för att aktivera och hur du ska tänka för att aktivera bäckenbotten. Så det jag kommer gå igenom nu är hur du kopplar ihop alla de här delarna och hur själva övningen ser ut. Det här kan man göra i olika positioner, men jag kommer visa på rygg. Du kan också göra det sittande eller till exempel liggandes på sidan. Så försök hitta en position som känns bra för dig och där du klarar av att aktivera bäckenbotten på ett bra sätt. Så vi tar rullen, lägger oss ner på rygg och placerar rullen mellan knäna. Hitta en bekväm position där du känner att ryggen hålls neutral. Och nu försök tänka över kroppen som en kvadrat. Att du vill på inandning känna att du vidgar framåt, utåt sidorna och bakåt. Så andas in genom näsan. Andas ut genom munnen. Och samtidigt som vi andas ut, koppla på bäckenbotten underifrån och upp. Och kläm ihop knäna samtidigt där. Så en gång till, andas in genom näsan. Andas ut genom munnen. Koppla på bäckenbotten, kläm ihop knäna. Och försök känna att du får en aktivering här längs magmusklerna. Så det är självklart väldigt mycket träning att få det här att sitta. Men som sagt, att använda en rulle och klämma ihop knäna och faktiskt föra över den här kraften kan underlätta ganska mycket. Och för väldigt många så känns det bättre. Så hitta en position som passar för dig. Ryggliggande, liggandes på sidan, sittande. Och träna helt enkelt på att få den här aktiveringen att komma mer och mer.